Det går bra för lagen i Elfsborgs elitsatsning. De senaste åren har lagen presterat på topp och placerat sig högt upp, ibland allra högst på prispallen. Några spelare som har uppmärksammats som framtidslöften är målvakterna Niklas Hedström, 18 år och Kristoffer Björk, också han 18 år. Ja, hur skulle jag beskriva mig själv som målvakt? Jag försöker oftast att styra laget så gott som möjligt. Och Ja, tar väl åt mig för det mesta och försöker göra det mesta så enkelt som möjligt Hyfsat stark i luftrummet Ja, jag skulle väl säga att jag är ganska reflexsnabb och så helt okej okay med fötterna och ganska bra i luften Det är ungefär, det är ganska svårt att beskriva mig men det är ungefär de. det är väl mina starka sidor i alla fall Målvaktstränare i Elfsborgs Elit är för femte säsongen Daniel Karlsson. Som tidigare målvakt i bland annat Norrby och Mariedal samt som tränare har han lång erfarenhet. Så här beskriver han Niklas Hedström och Kristoffer Björk. Eh, vi börjar med Niklas då, han är ju en ganska kompakt målvakt, stark i kroppen och eh, väldigt, väldigt bra med fötterna kommunicerar bra också. och Sen har vi Kristoffer Björk som är oerhört spänstig och snabb i fötterna och kan göra de här tokräddningar som inte går att göra. så att, ja, Det är bra att vi tränar ihop med de här killarna, för de kan lära sig mycket av varandra. och Får vi ihop detta så kan det bli väldigt bra målat Niklas Hedström kom till Elfsborg som 16-åring från Sirius i Uppsala. Och för som så många andra av Elfsborgs unga spelare innebär det att flytta hemifrån tidigt, långt ifrån vänner och familj. De fyra första månaderna var otroligt tuffa. Och, eh, det hade jag ju alltså förberett mig på men eh, självklart gick det upp och ner direkt när man kom hit och man försökte ändå att tänka positivt. Men, eh, Sen så kommer det, man kommer i svackor och allting blir mycket jobbigare men annars så såg jag liksom inga bekymmer med att flytta hemifrån så pass tidigt. Kristoffer Björk däremot behövde inte flytta då moderklubben heter Brämhults IK. Men så här berättar han om hur värmningen gick till när han kom till Älvsborg. Ja det var, vi spelade en match mot Älvsborgs P16-lag. Och mot Tony Lundqvist då kommer jag ihåg och så gick det rätt bra den matchen och sen tog det bara två månader och så blev jag då värvad till Elfsborg. Och det var ett ganska lätt beslut så, så att det kändes som det var rätt steg att ta. Allting går ju självklart att förbättra men sen är det ju typ med beslutsamhet om vad jag ska göra med boll och vilka bollar jag ska ut på. Ja, så små saker som ändå är otroligt stora i fotboll. Äh, Ännu med på fötterna och så tajmingen. Lite när du ska gå ut, när du inte ska. Lära mig lite mer positionsmässigt också. Det är ungefär det jag behöver träna på. Alltså, jag och Hjärt jobbar ihop. Gert har ju A-laget och jag har ju ungdomarna nedåt. Vi stämmer av ja, typ varje månad. Och Sen är det så här att SEF, Svensk Elitfotboll, anordnad varje år, träffar där allsvenskan och superettan-målvaktstränarna träffas och diskuterar. Och, ja, det har vi gjort nu i fyra år, då, så jag hoppas att det blir även i år, ett femte år. Då, då lär man sig mycket av varandra så då brukar jag försöka ta de bra bitarna från varje tränare och inte tro att man kan allting redan för det, man blir aldrig själv eller i den här branschen. Hur är det att ha en så pass erfaren A-lagsmålvakt i, i samma klubb som Kevin Storellegard? Hur mycket tittar man på, på honom och hur han spelar? Eh, jo, självklart tittar man eh, otroligt mycket på, på matcher och hur han eh, agerar och, och sen eh, när man väl eh, de, de få träningarna man har gjort så har man ju alltså, försökt att ta åt sig så mycket av det han försöker lära ut och ändå titta så mycket på hur, hur han agerar i sådana situationer som, som kan ske på match och så. Och du själv har ju faktiskt varit med A-laget någon gång. Du ska med till Portugal nu på träningslägret. Mm. Hur pass nära är du A-laget? Det vet inte jag. Det kan inte jag svara på. Man får hoppas så nära som möjligt men jag har faktiskt inte en aning. kan jag inte säga. Vad betyder det för dig då att få, att få träna med A-laget och åka med på, alltså det måste vara väldigt utvecklande för en ung spelare som du? Ja, det ska bli jättekul. Framförallt att lära känna gubbarna lite också, det gör jättemycket och sen att man får, man får prova på det och jag får visa upp mig för Jörgen och alla andra spelarna försöka få dem att tycka om mig också så jag tror det gör jättemycket. Hur var det då, du var med i, i truppen mot AIK? Hur, hur var det? Alltså mycket nervositet och sådär? Ja, det var en del nervositet. Alltså jag visste att jag inte skulle spela så sett så det, det var kanske inte lika mycket men det var ändå jäkligt nervöst. det var fruktansvärt kul att få vara med under, det, just mot AIK också då som har väl de största fansen så sätt. Det var riktigt kul. Om man tittar nu på försäsongen så är ju utespelarna ganska nedtränade och det, det är tung träning nu. Skiljer sig målvaktsträningen mycket ifrån utespelarnas? Ja, vi jobbar ju inte så mycket med uthålligheten utan det blir ju mer spänst och snabba, snabba övningar så att säga. Nu är det ju tung träning men fysen har de ju gemensamt då, med de andra utespelarna. Då. Framtiden då, om man får drömma fritt vill säga? Tio år, eh, helst så långt som möjligt. Utomlands men Allsvenskan håller ändå så pass hög klass i år så det är ingen besvikelse att spela Men vilken liga skulle du välja om du fick välja helt? Eh, Premier League. Varför då? Eh, de spelar så otroligt bra fotboll och det, det är inget dåligt lag i Premier League. Först och främst vill jag ju bara försöka komma upp i a men om tio år skulle jag väl helst vilja vara internationellt men jag har inte tänkt på någon speciell klubb så men Eh, har kommit en bit i alla fall. Allsvenskan är första målet och kommer man inte längre så kommer jag ändå vara nöjd. Men jag vill ju inte internationellt, helt klart. Men vilken fotboll eh, gillar du att titta på mest, vilken liga? Det är Premier League i sådana fall, så då skulle jag välja den ligan. Och varför då? Jag tycker det är bäst fotboll. Det, det finns ju som Niklas sa innan då inget riktigt dåligt lag och det, det är ju den bästa ligan fotbollsmässigt, enligt mig då i alla fall.